Nu har Stig varit på sitt kontor sedan lunch. Vad sysslar Karl med egentligen? Ja, men vet inte det. Han gör en podcast. En podcast? Ja, han har levt ett långt liv så han har säkert massa anekdoter. Ja, det är ju klart. Det ska bli så kul att höra Stig vara lite personlig. Ja, vad försiggår i den mannens huvud? Mm-hmm. Kycklingfilé, färsk, 99 kronor kilot. Riven ost, 200 gram, 15 kronor.